Så, klockan är 11. Vi sätter igång det här webbinariet. Jag tänkte först säga hej och välkomna. Mitt namn är Åsa Werner och jag arbetar på utbildningsenheten på RFSL. RFSL då, Riksförbundet för homosexuellas, bisexuellas, transpersoners, queeras och intersexpersoners rättigheter. Någonting mer om mig. Jag är folkhälsovetare med vidareutbildning inom sexologi. Jag tänkte säga någonting om varför jag har fastnat så himla länge inom det här arbetsområdet, HBTQI. Och det handlar om två saker. Dels att det är ett forskningsfält som är väldigt spännande, där det händer väldigt mycket, det sker mycket forskning så som det liksom gäller på något vis att hänga med i. Men också det att det inom området HBTQI så finns det en hel del frågor som engagerar samhällsdebatten på något vis. Så det finns ju också där, tycker jag då, utifrån min bakgrund, väldigt intressanta ingångar att se vad som händer. Någon fråga. Om det här webbinariet, vi kommer hålla på ungefär 15 minuter. Det är inte möjligt att ställa frågor under tiden. Däremot så kommer jag lägga ut kontaktuppgifter på slutet. Så det går jättebra att höra av sig om det är någonting som ni har frågor om det som jag har pratat om eller alternativt vad vi pysslar med på utbildningsenheten. Det kommer även filmas detta och läggas ut på vår hemsida, så om det är någonting som man vill titta på i efterhand så går det också såklart jättebra. Okej, över till temat för dagen. Det är ju då fem vanliga frågor som en utbildare på RFSL får. Den första frågan som jag har plockat med mig idag, det är den här. Vi vill inte diskriminera någon, men det finns ju andra viktiga områden också. Till exempel etnicitet och funktionsfrågor. Varför måste vi prata om just HBTQI? Ja, det är en ganska vanlig fråga skulle jag säga. Och det är ju faktiskt så att på många arbetsplatser så har vi det väldigt stressigt. Det kan finnas liksom svårigheter ibland i att prioritera. Det kan finnas en perspektivsträngsel och så vidare. Och det kan kännas som att olika liksom, faktorer, ämnen eller perspektiv hela tiden läggs ovan på varandra. Och med tiden ökar arbetsbördan. Så. Och då brukar jag liksom tänka att vi vill vända på det lite grann. Och jag brukar ta med mig den här bilden. Att vi kan tänka det mer som ett pussel, alla de här olika perspektiven eller frågorna. Så. Vi kommer troligtvis behöva alla perspektiven och att de ska kunna löpa parallellt. Som ett exempel, om jag åker iväg imorgon och håller en utbildning som handlar om äldre frågor och HBTQI. Och så ställer någon en fråga som handlar kanske om jämställdhet. Då är det inte så att jag säger nej, nej, nej. Jag har inte tagit med mig mina kunskaper om det idag. Utan nu pratar vi bara om äldre frågor. Utan det kommer ju vara så att jag kommer antagligen ha med mig alla perspektiven tillsammans. Och liksom kunna använda kunskapen när den behövs. Så. Dessutom är det ju så, du ska komma ihåg här, att HBTQI-personer finns ju i alla delar av samhället och i alla grupper. Vilket betyder att HBTQI-personer också har olika etniciteter, har olika funktionsförutsättningar och så vidare och så vidare. Och det gör ju att detta blir någon typ av sammanflätade perspektiv. I en verksamhet så är det ju också så att vi antagligen kommer behöva fokusera på ett område i taget. När vi ska liksom få chans att fördjupa vår kunskap. Så att säga, vi behöver börja i någon ände. Och då kan ju det vara HBTQI-frågor, till exempel något år. En fin bonus är ju det att om vi börjar prata om HBTQI-frågor, om vi börjar prata om inkludering, arbetar för hur vi ska kunna hitta några kritiska metoder i vardagen och så vidare, så är det väldigt troligt att det arbetet kommer att spilla över på andra områden där personer då ibland blir exkluderade eller befinner sig i minoritetsstatus och så vidare. Så det finns ju någon slags fin effekt av att börja med något område. Nästa fråga då. Varför behöver folk komma ut?
det spelar väl inte så stor roll. Det här är en fråga som jag tänker att det är väl värt att vända på. Fundera lite grann på vem är det som aldrig behöver komma ut och hur kommer det sig? Det vi ska komma ihåg då, det är ju som så här att när en person kommer ut, det är ju någonting som oftast inte sker en endaste gång, utan det sker nog ganska ofta. Då är det ofta, liksom om jag möter någon i arbetet som kommer ut, så är det ofta för att det finns ett antagande om den personens identitet. Att den kanske är heterosexuell, att den kanske är cisperson eller något annat som inte stämmer. Och då är det ju så att den personen har ett val att antingen låta folk fortsätta ha det här antagandet som är fel, eller att den personen då väljer att på något vis rätta till det. Alltså, som exempel då, jag kan ju låta folk fortsätta fråga mig om jag har träffat en pojkvän ännu. Eller så kan jag ju välja att hjälpa dem och visa att det finns ett alternativ som stämmer bättre på mig. Alltså, jag kommer ut i den situationen kanske. Vad som kan vara värt att fundera lite på här, det är ju just i någon mer så här filosofisk grej, att om vi inte hade haft så pass väldigt starka normer eller snäva förväntningar eller normer som skapar exkludering och andra negativa följder, så är det inte heller säkert att det hade funnits samma typ av behov att komma ut. Så. Tredje frågan här. Varför behövs det så många ord och definitioner? Ja, en jättebra fråga. Inom området HBTQI så arbetar jag också en del med att hålla utbildningar om just ord och definitioner. Och så den frågan kan absolut vara bra att ställa sig själv också, tänker jag. I stort så skulle jag säga att det finns två svar. Där det första handlar om att så länge vi liksom på samhällsnivå kan se att det finns ojämlikheter i hälsa mellan olika grupper, då att som exempel HBTQI-personer på gruppnivå, om man tittar liksom statistiskt, har en sämre hälsa än övrig befolkning. Och att till exempel våld, hot, trakasserier, diskriminering är vanligare förekommande mot HBTQI-personer än övrig befolkning. Då är det så att vi behöver fortfarande orden. Vi behöver fortfarande definiera gruppen för att kunna fortsätta arbeta för lika rättigheter och möjligheter och för att kunna utjämna hälsa i befolkningen då. Det andra svaret är ju att personer som följer normer har ju ofta haft tillgång till ord, definitioner och identiteter som beskriver väl den egna sexualiteten eller könsidentiteten. Och det är någonting som HBTQI-personer också har behov av. Och därför finns det ord för erfarenheter som bryter mot normer. För att kunna arbeta med HBTQI-frågor och ha liksom ett bra inkluderande bemötande, så behöver vi inte kunna alla ord och definitioner utan till, utan snarare i liksom stora drag och känna till att det finns olika ord och definitioner. Däremot kan det vara jättebra att ha koll på vilka normer och förväntningar som är starka och finns kring kön och sexualitet och vad det kan ge för effekter för individer. Och såklart att de här normerna och förväntningarna inte stämmer för alla. Att jag liksom gör mig medveten om att det ofta är bredare än så. Fjärde frågan. Hur ska vi göra med icke-binära transpersoner som vill delta i verksamheten? Våra omklädningsrum och eller våra aktiviteter är könade. Det här är en viktig fråga och ibland väldigt klurig fråga, skulle jag säga, att arbeta med. Ofta är det ju så att i vår verksamhet är målgruppen diversifierad och innehåller en mängd olika personer med olika erfarenheter och identiteter. Då bland annat icke-binära transpersoner. Som ett exempel där så skulle vi kunna säga att bibliotek har ju ett uppdrag att vara bibliotek för alla. Eller en skola till exempel har ett uppdrag att skapa en trygg skola för alla elever som går där. Och i det här begreppet alla så ingår ju då också även icke-binära transpersoner. Och då är det ju så att verksamheter behöver alltså ta hänsyn till
frågan att vad ska vi göra med då personer som helt eller delvis inte tillskrivs i könet, man eller kvinna, om vi har könade aktiviteter eller rum. Särskilt då till exempel om vi utifrån skattemedel bedriver en verksamhet som kräver att personer kanske byter om för att kunna ta del av våra tjänster som ett badhus. Då kan det ju vara särskilt viktigt att tänka på. Och det man kan göra där, det är väl att fråga sig då, vad kan vi erbjuda för alternativ? Det är ju så att det inte alltid är möjligt att till exempel bygga om lokaler fysiskt för att möta det här behovet. Eller att tvinga sina samarbetspartners att ändra sina regler kanske. Som ett exempel om vi har ett skyddat boende som tar emot vissa boende men inte andra. Och då får vi gå till nästa frågeställning. Vad finns det för andra alternativ? Kan det vara så när det gäller omklädningsrum? Kan vi ha ett rum där det går att byta om enskilt kanske? Och det är ju en sån grej som visar sig kan gagna även andra målgrupper. Alltså till exempel om jag har en personlig assistent av ett annat kön än vad jag själv är och behöver hjälp att byta om, så kan det vara väldigt bra om det finns ett enskilt rum då som erbjuds. När det gäller till exempel könade aktiviteter, då kan man ju fråga sig, skulle vi kunna erbjuda aktiviteter som baserar sig på någonting annat än en könsuppdelning? Att vi kanske istället för att ha en tjejkväll så kanske vi bjuder in till det som vi faktiskt tänker göra. Att vi har en filmkväll eller vi har en fotbollsmatchkväll eller vad det nu kan vara. Och låta folk anmäla sig utifrån intresse och inte utifrån vad de har för kön. Om det är då så, en annat fall då exempel, att våra samarbetspartners inte har tillräckliga alternativ för vår målgrupp. Som mitt exempel med skyddade boenden. Då kan man fråga sig, går det att utöka vårt nätverk? Finns det andra alternativ som vi hade kunnat då börja samarbeta med och erbjuda? Eller hade det gått att kanske påverka de som har beslutsmandat som fördelar resurser på olika sätt? Så där att liksom bli lite kreativ i den här typen av frågor. Femte frågan. Är inte det här bara en generationsfråga? Blir det inte bättre? Alla unga verkar så öppna och modiga kring sexualitet och kön. Det här är en jättevanlig fråga som jag får. Och när jag får den så brukar jag också tänka att lite underförstått det som sägs är ju också att om bara alla vi vuxna dör så kommer allting lösa sig för att unga är så himla förträffliga. Så. Och det är ju en härlig tanke på ett sätt, kanske. Men då vill jag också säga att för det första så är det ju inte 100% sant att alla unga alltid är väldigt öppna kring sexualitet och kön. Så ett exempel på det är ju att ett område där vi kan se att det förekommer väldigt mycket sexuella trakasserier och trakasserier baserat på kön, det är till exempel skolan. Så att det verkar ju som att det fortfarande finns jobb att göra vad gäller just unga. Men med det sagt så är det ju så att vi kan se i olika typer av mätningar att faktiskt attityder i samhället förändras mot mer öppenhet och inkludering. Och då även bland unga. Och det är ju superbra. Och då kan jag tänka så här också, att när vi ser en förändring hos unga och som vi tycker då är bra och tänker det här är toppen, nu kommer allt lösa sig. Då får vi faktiskt också tänka att det är ju en följd av att vi vuxna har arbetat ganska hårt för en förändring mot ett mer öppet och inkluderande samhälle. För sån typ av attitydförändring, det kommer inte spontant bara av sig självt. Utan det är ju också resultat av att någon har gjort ett arbete. Så lite grann tänker jag att vi kanske får klappa oss på axeln och tänka att vi också har bidragit. Så. Ja. Det var mina fem frågor som jag tänkte ta upp idag. Också lägga fram min avslutningsbild. Jag, precis som jag sa inledningsvis, så går det jättebra att höra av sig om det finns frågor eller funderingar vidare efter idag. Och i övrigt så vill jag tacka så jättemycket för mig.
och säga att jag hoppas att vi ses nästa vecka igen på nästa webbinarium. Tack så mycket!